Max Jurch får pucken i detta ögonblicket. Janmark är framför kassen. Olim, dålig vinkel och returen! Lins emot sig, då kan pucken gå från Christy Cam. Abbott alltså, som får sig en rejäl tryckare, kan Abbott. En riktigt rejäl tack. Och loss det från Mattis Olim. På kassen är faktiskt Anton Bliden. Där är för lätt. Det är Jörgen Solsson. Vilken passning av Mattis i Norrbottens försvarshot. Vilken passning. 2-0 Andreas Jonsson. Jonsson spelar pucken för Max Jurch. Rölden har fått in frisk manskap alltså. Pucken varierar någonstans. Den är bakom kassen. Lever nu för Max Jurch och då kommer 3-0. 2-målsskytt. När Boom samarbetar med Christian Bäckman. Nej, finner Janmark istället. Det där är bra. Mattias Janmark i 3-1 situation. Lär sig med. Rosselli Olsen är med. Ingen av dem träffar pucken. Chris Abbott. Full fart på bort tredje ifrån. I den situationen gör Luleås reduceringsmål från Peter. Luleå gör ett direkt nödvändigt reduceringsmål. Lite överraskande kan man någon mening tycka. För det har varit mycket Frölunda den här perioden. Och Lars Lundqvist. Det är god stämning. De två emellan. Och där var pucken vart då. Hålls kvar i det här läget av Johan Harjo. Harjo petar loss för Dean Kokan. Nu är det mängden med spelare framför kassen. Johan Harjo med det avslutet i mål. Titta där! Johan Harjo nitar dit med en minut bara minus ett. Frölunda slår Luleå med 3.